Hej allihopa, det var Susanne här och idag tänkte jag testa en mukbang och jag håller på och värmer min Billy Pan pizza just nu, den är strax klar. Döm inte mig snälla för att det här är första gången jag gör en mukbang så att jag hoppas att jag gör rätt och att ni kommer att gilla den här videon. Om ni gillar den här videon så kanske jag gör fler mukbang-videos. Om ni tycker att det är trevligt och intressant. Så jag har precis haft min fredagsrutin med min personal från Grupp och Staden. Så att, och då brukar jag oftast alltid direkt äta direkt efter. Det är bättre att jag äter efter än före för att annars blir jag så stressad. Och jag är fortfarande lite trött och sådär, men det beror inte på för att jag är fortfarande förkyld och så, utan ja, för att jag är fortfarande lite seg sådär, brukar. Nu är min pizza klar, så ett ögonblick. Jag tar ut den. Så. Och här har vi då den. Nu ska jag vinkla på kameran lite här så att ni ser lite bättre. Och ska vi se här. Så där kanske. Då ser ni. Hej hej. Och ja. Jag äter Billy Pans pizza ganska ofta. Ett tag så åt jag pirog väldigt ofta till lunch. Det där är min lunch då. Ursäkta att det skakar lite med det. Jag vet inte varför, men hela jäkla bordet skakar jämt när jag ska äta. Ursäkta om det är svårt att visa hela när man filmar med mobilen, men jag får sitta så här. Kom ihåg att det här är första gången jag gör en mukbang-video, så det är inte så himla lätt när man ska försöka testa någonting för första gången. Och då är det väldigt lätt att man kanske gör något fel och så här, så det är ju faktiskt förståeligt. Jag var lite nervös inför den här videon faktiskt. Men jag pratade med några av er på Snapchat igår. Och det var ganska många som ville att jag skulle göra en sån här video. Jag tror det var 10 eller 12 stycken i alla fall som ville det. Så här är den! smaken på den här pizzan är... Ska vi se... Oj, nu försvann. Ursäkta om jag måste sätta om den här. Just den här. Just det här stativet som jag använder. Det är sånt där som man böjer. Så den är lite krånglig ibland. Så, nej. Ursäkta, jag tror nästan jag får ta och byta till mitt andra stativ. Jag har två stycken. Och ska se om vi kan. Så där, ska vi se. Det är inte så lätt det här. Jag är inte någon superproffs. Så ursäkta om det. Nej. Ursäkta avbrottet. Så. Det är inte så himla lätt för mig att få till det här. Ja. Så. Ja. Den var god i alla fall. Nu ska vi se. Det är pepperonismak på just den här. Pizzabiten. Och. Ja, jag vet inte, men. Den här videon blir kanske inte superbra, men. Ja. Här har ni min första mukbang-video i alla fall. Och. Som sagt.
Döm inte mig för det är första gången jag gör en sån här mukbang-video så. Jag gör så gott jag kan här. Jag tror jag gör det mesta rätt i alla fall. Det är bara rätt. Jag tycker det är så knepigt att filma på det här sättet. Jag ska ställa det längre bort kanske. Så! Nu kanske ni ser mig lite bättre. Och ja. Jag kanske kan berätta någon rolig historia medan vi pratar här och äter. Till exempel, ja, jag var på McDonald's en gång för några år sedan. Och så gick jag in på toaletten då där. Det var inne i stan då, på Södermalm tror jag det var. Och så hade jag såna här byxor då som hade gylf då. Och sen när jag då var klar på toaletten så när jag gick ut så såg jag sen, ja, innan jag gick ut helt och hållet ut till restaurangen igen, så såg jag att min gylf var öppen. Men ja, det var lite pinsamt så att,